afton och välkomna till Café Sundsvall. Sista kaféet från Sundsvall för den här hösten. Som gäst har vi en av våra egna, Rolf Gripsäter. Ditt namn har vi farit under luften här många gånger under det här kaféet. Filmfotografer. Ja, det har ju blivit rätt mycket. Vi har skrotat ihop en 35 reportage tillsammans till den här omgången. Jaha. Och det är väl därför det har blivit mycket kredit som vi säger. Ja, just det. Nu har jag till och med lärt mig att säga ditt namn rätt. Det är som du vet ganska fenomenalt i mitt fall. Ja. Ja. Ja, du är egentligen här för att ska jag be lite grann om ursäkt för ett annat snedsprång. Ja, jag var ute på sidan om Alparvägarna lite grann. Jag var ju leta adresser och platser till de här låtarna som vi har musiksatt bild. Mm. Och jag har ju kommit lite snett alltså där. Vi ska se om vi kan rätta till det. Ja, vi ska be om ursäkt till hela Blombacka. Mm, bland annat, ja. Men det är trevligt med. På andra sidan ska du triumfera i fråga om Jönfrusund, så ja, vi jämnar ut sig. Det är väldigt trevligt. Jag har fått många brev om våra, de här misstagen. Ja. Det är kul att de är så uppmärksamma på även dem. Ja, det är det. Ja, och det är kul att somliga har fel. Det är ännu roligare, ja. Det är... Och Arne? Ja, jag har tagit med mig lite sån här lite kuriosa, tänkte jag. Och det här med historien, den pendlar ju det... Det som var populärt för någon generation sedan, det kommer igen med jämna mellanrum. Och nu är det ju populärt det där att köpa småfåglar och rötter och det ena med det andra. Och tänkte jag, då ska jag ta med mig ett litet, inte så litet, ett fågelbur tänkte jag. Ett gammalt fint fågelbur faktiskt. För de som hade rå förr i världen, de kunde göra en sån här sak. Man ser en liten pippi där inne, men han säger ingenting. 1891 bland annat är det gjort. Och som en kopia av ett riktigt hus, kan jag tänka er. Och puttet till och med fågeln. Och så där ser faktiskt ett riktigt hus ute på en av öarna utanför Övik. Men sådana där hus hade då borgerskapet och som hade råd runt Sundsvall och ut Härnösand och så vidare och Övik och så. Allt har chantilt. Och jag glömmer aldrig när vi skulle inviga vårt museum i Övik så tänkte vi skulle ta fram det här tjusiga fågelburet. Och tänkte det skulle vara trevligt om det skulle låta inne där. Så vi... kostade på att skaffa afrikanska spelfinkar, men då vart det så chockad så de sa rakt ingenting. Vart alldeles tyst. Och så satt ingen som vågar vissla i en sån där kyrka. Nej, exakt. Blev chockad. Ja. Mm. Och så har vi Inger och Göran Ögren här, ett äkta par som annars finns i kammarkören, Lönnås kammarkör. Ja, bland annat. Ja, bland annat. Mm. Och hälften av sånggruppen Timotej. Ja, det är två Timotejster, de sitter här, ja. Mm. Hur var det med musiken? Var det där ni träffades? Ja, om du vill veta hur det gick till så går det så här. Ja. In skulle jag ha friat till dig om du hade börjat. Du kom och drog i sjalen på mig. Jag ville gärna följa. Så går det till i lust och i lek. Sen kommer sorg och tårar och svek. Sen tar du dig en annan. Oj då, det gick snabbt det. Hur länge har ni varit gifta? 6,5 år. Så går det. Ni ska sjunga om en stund. Du ska få lite musik. Det är tillägnad av orkestern. Då blir det naturligtvis vi har varit på turné. Vi har kommit lätt på sne, för det är vad du har gjort. Ja, det var ju en passlig. Är det dags för rätta ting här? Ja. Hur var det med Blombacka? Ja, det var ju så att när jag gav mig iväg på den här resan med min lilla buss då, som jag skulle spela in de här melodilåtarna i, så bestämde jag mig för att det fanns två Blombacka. Ett i Västergötland och ett i Värmland. Men i Värmland var den största pricken på kartan. Jag tänkte, det måste ju vara den. Den där lilla obetydliga pricken i Västergötland kan det ju inte vara. Men det var ju fel det naturligtvis då. Och bekräftelse på det fick jag genom att forska ifrån källan. Det gjorde jag igår. Jag ringde till en för detta arbetskamrat, Ingrid Valenius. Vi jobbade ihop i Stockholm i många år. Och på Akafilm. Och hennes man heter Gustav. Och hans
Han heter egentligen Gus Morris då när han skrev Medeliven. Jaha. Ja, och han skrev alla texter åt Kaj Gullman på den tiden, eller nästan alla i varje fall. Och hon berättade det att hon hade varit nere på en herrgård nere i Västergötland tillsammans med Gustav. Och där hade hon sagt så här, varför skriver du ingen bit om Blombacka här? Så. Jo, kan vi göra, så han. Och så skrev han en text och sen skrev Kaj Gullman melodin. Och nu är det absolut fastställt alltså att denna bit kommer från Västergötland och inte från Värmland. Där råkade hamna. Ja, var det vackert i Blombacka i Värmland? Jag tyckte det var jättefint där, ja. Du gjorde det inte så mycket? Nej, egentligen inte, men rätt ska ju vara rätt, va? Ja, möjligen, ja. Kan man säga att du kunde göra inte det här samtalet före. Jag borde ha gjort det. Ja, det borde ha gjort. Ska vi ta och höra efter hur den låter, en bit av Blombackavalsen? Och sen hade vi en bit till. Och den blir lite roligare att prata om. Ja, för där hade du rätt. Ja, därför jag har fått flera brev här från Finland bland annat som påstår att det finns ett Jungfrusund i Finland. Mm. Skärgård. Och det gör det antagligen. Och sen har vi fått flera brev från Västervik. Och de påstår att Jungfrusund ligger utanför Västervik. Och det är också alldeles riktigt. Men det rätta Jungfrusund, det har jag tagit reda på. För jag ringde till Lars Eliasson, en av sönerna till Georg Tuppen Eliasson. Mm. Som har skrivit texten till den här, tror jag. Och, eller hur? Det var han som skrev texten. Ja, frågade inte mig. Nej, jag frågade Gnesta, han nickar. Och Jora, han sa det att de bodde ute på Ekerö. Och där hade de sin stuga. Och Jungfrusund ligger mellan Ekerö och Skärholmen, tror jag det heter. Och det har vi fått kartor och grejer på. Så det måste vara alldeles riktigt. Du har alltså alldeles rätt. Där hade jag rätt i alla fall, ja. Då ska vi ta vi triumfmarschen ur Jungfrun på Jungfrusund. Så. Nu ska vi göra något så märkligt som att visa bilder från Medelpad. För det har vi gjort väldigt lite i det här kaféet den här gången. Ulf Peder Olrog skrev en väldigt rolig visa. Sången om Medelpad, va? Ja. Ja, ni kommer känna igen den snart. Under en annan titel också. Vi har tagit fram en skiva där Sven Arefelt, det är du som har gjort det här. Sven Arefelt sjunger med kör. Ja, det är en originalinspelning med en stenkaka som jag har tagit upp i. Ja, så här ser det ut i Medelpad och Sundsvall. Och så här låter det. Sången om Medelpad, landet med blånande skogar, ämne för den ballad som jag med möda sammanfogar. Ragunda fallets fru och Ammarforsens tillika, jämt Kvisledalens sus. Allt får i sången här vika för borgmästarinnan i Sundsvall med sin förländade fjur. Därför är när all den stund skall jag helt glömma Medelpads natur. Stadens mär har satt mig här i råsturettens gallerbur. Chansen är bli familjär, därför för att kunna ta mig ur ägnas en fängelsekunds trall landskapets vackraste kontur. Borgmästarinnan i Sundsvall med sin förländade figur. Sången om Medelpad, sången om sågverk och brädor gör ingen människa glad. Annat befolkningen här gläder. Sörjen export för expert från Röv eller Rindalsliden. Svarar han säkert tvärt. Ren
denna sulfitylfiden är borgmästarinnan i Sundsvall med sin förländade figur. Därför är när all den stund skall jag helt glömma medeltags natur. Stadens mär har satt dig här i Råsturhälfens gallerbur. Chansen är bli familjär. Därför för att kunna ta mig ur ägnas en fängelsekunstkrall landskapets vackraste kontur. Borgmästarinnan i Sundsvall med sin förländade figur. Ja, filmfoto Rolf Kips heter förstås. Men ja, stillbilderna de har jag fått av Erik Tore Persson på Norrlandsbild heter han. Ja. Jag får tappa bort den. Den alldeles autentiska borgmästarinnan i Sundsvall. Ja, från 50-talet tror jag man har tagit den här. Och sedan, min vän, så är jag tyvärr ledsen att vi måste göra en extra bulletin här och rätta dig omedelbart. Det är värst vad mycket trassel det blir när du är här i studion. Ja. Hur var det med författaren? Jungfrusund var faktiskt Gösta Stevens som skrev texten. Men Georg Eliasson och Nils Perne skrev musiken. Men de kanske satt ut på Jungfrusund och hjälpte så. Men så står det i alla fall på noterna. Halv 30, det tycker vi är vackert så. Ja, i det här läget sen. Ja. Jaha, någon mer äventyr som när du var ute på din odyssé? Ja, jag har varit ute ett par år nu. Det har hänt en hel del. Men den sista resan var ganska konstig. Jag ringde till Gnestakall och frågade honom det här med Lekebergsåsen. Som vi skulle göra testlördagen, den här melodin som Jeremias i Tröstlösa har skrivit. Var ligger där Lekeberg? Ja, jag tror att det ligger mellan Örebro och Karlskoga, sa Gnesta. Jaha, så ja, bra. Så åkte jag då. Jag kom från Karlsborg och gled upp där. Och hade ingen aning om jag skulle fråga stanna. Eller jag fanns inte på kartan det här Lekebergsbro som jag skulle till då. Och så helt plötsligt, första gången på 3 år så stannade ju bilen för mig. Motorn la av. Helt plötsligt, mitt på vägen bara kallna. Och jag körde in till sidan om. Rev upp gasen och grejer. Och fann att den var full med bensin. Och alla tändstill satt där de skulle. Och jag provstartade och gick igång ögonblickligen. Varför jag skruvade på alla grejer igen och körde tvärs över vägen. Och det var jättevarmt den där dagen. Så jag åkte över till en kiosk. De sålde glass och läsk. Så köpte jag en glass och en läsk. Och sen passade jag på att fråga killen som stod innanför där. Hör du, det här med Lekeberg, sa jag. Och så man kunde hitta det. Ja, sa han. Hör du, Lekebergsbroa. Det är precis... Du tar vägen som går bakom kiosken här. Så kör du 4 kilometer. Då kan du inte missa den. Så. Och det var ju liksom... Det kändes ju konstigt det där, vet du. Med bilen då som bara la av. Ja. På rätt ställe på en gång. Började undra över makterna, ja. Ja, man tittade upp och funderade om man hade någon kille med sig. En bra målmatt. Vi ska ha tur, brukar Rolf Thorén säga. Ja, jo, jag hade den. Vi kan tänka. Jaha, nu ska ni fånga en enkel visa. Som det man skrivit om. Lars T. Johansson från Härnösand. Ja, chef för regionteatern där. Ja. Varsågod. Tack. Om du sitter ensam hemma nu och tänker likadant som jag, vill jag bara skriva ner en rad just till dig som jag vill ha. Och om du någon gång förhoppningsvis ur luften liksom fångar upp någon rad jag skrev till dig om kärlek, tro och hopp, kanske hör du då en rad jag skrev inte särskilt genuin. Jag ger dig min. Om du ger mig din, ja, inte är det något unikum, men jag tycker att den är fin. Jag ger dig min morgon, om du ger mig din. När jag sitter här och skriver nu en sång till den som jag har kär, regnar dagen under jord och kvällen den är sakta här. Regnet studsar emot asfalten på gatan utanför mitt rum. Himmelen är gråmoln och kvällen den är skum. Kanske du förstår jag längtar till en morgon som är ljus i sin. Jag ger dig min morgon om du ger mig din. Jag kan väl inte tro du missförstår.
förstår mig om jag ropar natt försvinn. Jag ger dig min morgon om du ger mig din. Om du tycker visan enkel är och ingenting som du vill ha tänkt och blott det kärlek är, då gör du mig så glad. För jag vill gärna skriva ner men finner inte riktigt ord, och jag tror ej de finns någonstans på hela våran jord. Men ta ändå den fras jag skrev, inte särskilt genuin. Jag ger dig min morgon om du ger mig din. Jag inte är något unikum, men jag tycker att det är fin. Jag ger dig. Fin. Ja, vi ska stanna kvar i Medelpad lite grann i Sundsvall. Om ni åker E4 så stanna till nere vid hamnen i de gamla magasinskvarteren, så får ni se en märklig skapelse. Det begav sig förstås i Genebo och Rolf Gripsäter naturligtvis. Och här ska ni få se resultatet. Nu ska vi visa er Sundsvalls nya kulturgata. Det här var den magnifika utsikten i ena ända. Och vrider vi sedan kameran ett halvt varv mellan fyra av stans gamla hamnmagasin, så ska ni strax få se hela gatan med sin glashimmel. Det är lite rörigt här just nu, men snart ska ni kunna flanera på den här gatan utan ytterkläder året runt. Gamla magasinsgatan har nämligen blivit helt inglasad och de rivningshotade handmagasinen från 1800-talet har fräschats upp. Och där har nu stans bibliotek, museum och kulturnämnd flyttat in. Här finns också kommunarkiv, folkrörelsearkiv och en rad fasta utställningar. Kort sagt, det här är Sundsvalls nya kulturcentrum. Och biblioteket har som ni ser flyttat ut på gatan, åtminstone till en viss del. I den här ljusa och vänliga biblioteksmiljön så finns också bibliotekets huvudinformation. Det finns också ett café längs gatan och plats för tillfälliga utställningar. I magasinen jobbas det just nu för högtryck, för nästa fredag den 28, då är det invigning med 400 specialinbjudna gäster. Och nu ska vi titta in här på museet. Här skildrar man bland annat nybyggartiden på 1890-talet efter den stora branden. Den här damen till höger till exempel, det är en sköldmö som stod på ett hus vid Stora torget vid den tiden. Och det här, det är Bygg-Olle, den kände byggmästaren C.A. Olsson och hans murarbas. De var med och byggde den nya Sundsvall. På stora väggmålningar skildrats den här tidens Sundsvall. Det här är en gammal affär. Storgatan som den såg ut på den tiden finns också med. Och likaså där borta Esplanaden mot Södermalm som Ola Granat finputsar. Och titta på det här kvarteret, vilket petgöra. Här finns varenda detalj med, varenda liten tegelsten. Det är kvarteret Hälsan vid Stora torget och det är Stig Larsson som har knoppat ihop den här modellen med hjälp av Siv Muskos. Mm.
Ja, här kan man vandra praktiskt taget genom hela 90-talets Sundsvall. Genom till exempel de här arbetarkvarteren på Norrmalm av Mats Eriksson. Och det var en avdelning av museets många i det här fantastiska kulturhuset. ...14 000 kvadratmeter kulturhus för 96 miljoner kronor och en kulturgata. Sundsvall har fått något att skryta med. Jaha, vad säger en kulturpersonlighet från Örnsköldsvik? Ja, jag tycker att det här borde bli en av Norrlands verkligt stora sevärdheter. För det är det värt att lyckas hålla ihop, alltså fyra fristående kroppar under ett gemensamt glastak. Det tycker jag är arkitektoniskt mästerverk. Mm. Verkligen. Det är det värt. Och kan de dessutom då, som de verkar, fylla det med något vettigt också. Trevligt, så tror jag de har all lycka fram igen. Väl värt att samla till i Sundsvall. Ja. Akta er bara för lapplisorna. Yes. Då så ska vi ta och ge oss en trappa upp i det här huset till Björn Berge och Janne Almqvist. Vi får lite snabb slalom här mellan inslagen. För det är de som har hand om breven. Och de sitter, förhoppningsvis, på plats. 398, 399, 400, 401. 402 kort idag, Björn. 402 kort. Och... ja, det här blir över 600 brev. Alltså 650 brev. Över 1000 idag. Ja. Det här är bara en dags skörd alltså. Och totalt har vi cirka 19 000, drygt 19 000. Det här kanske inte är världens mest tillförlitliga metod att räkna brev och kort. Men nästa gång, i februari när vi börjar nästa kafékör, då har vi säkert en dator med oss som ska hjälpa oss. Har du något roligt? Har du hittat något kul? Idag? Ja, nej. Jo, vänta, ska vi se. Där. Någonting har jag ett. Här har jag ett, ska vi se, som kom idag. Fyra Elvira Myrén i Västerås som kan gärna åt att få flytta in i en servicelägenhet. Den som firar det är Anna-Lisa och hon uppmanar grabbarna i orkestern att spela med i den här sången. Både en masthuggstjej och Holger Kristoffersson i Malmö frågar dig, Jacko, vad det är för det gula, fina instrumentet heter som du spelar på just nu. Kan det vara den här, tror jag? Ja, det kan vara den där. Det är en sopransaxofon. Det tror jag alla människor visste. Naturligtvis. Ja, fast den är rak. Så andra vanliga saxofoner är oftast lite krumma och lytta sådär, men det här är rak. Trevligt instrument. Rak i ryggen som jag. Ja. Jag gör det. Trevligt instrument att spela på. Ja, det är en liten ärtig grej. Det är alltid roligt med något nytt. Det är, man kommer igång på nytt igen liksom. Det är lek. Humöret kommer med nya prylar. Ja. Mm, det är skönt. Ja, det är en ganska barnslig samling. Du har leksaker med dig idag. Ja, ja. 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 Det här brevet då. Min son, det är nog, ska du svara på det här, Jack? Min son förvärvade här om sist en 60 år gammal villa i Hudiksvall. Den glada fiskarstan, du vet. Ja. Alltså, bra är den inte. Under renovering hittade vi en tidning årsgammal med huset. Där annonserade en av Stockholms stora biografer efter en violinist eller kapellmästare som skulle ledsaga dåtidens stumma filmer och därför passande musik. Kravet var att vederbörande skulle kunna 2000 nummer. Är det möjligen ett korrekturfel? Räcker inte med 200? Frågar Gösta Grunedal i Hudiksvall.
Mycket kan du tro det? Mycket har du i huvudet? Ja, nog är det minst 2000 i alla fall. Den saken, den är Oscar, den saken. Det är klart, ja, det kan jag svära på. Skulle nog kunna öka på lite grann, men du vet, min blygsamhet förbjuder mig att skryta. Ja, din berömda blygsamhet, ja. Ja, just det. Ja, du menar 2000 är ingen omöjlighet? Nej, det är det ju inte. Jag kan ju ifrågasätta om det behövs på en biograf eller om det behövdes på en biograf. Men det är möjligt, det är svårt att säga. Men nog skulle jag kunna tänka mig att en 200-300 låtar borde ha räckt ganska bra. Det är storm och vind och klickliga hästar och ja, du vet det där. Och indianer som kommer. Långa Lasse, databasen här. Vad säger du? Ja, eftersom jag är databas har jag räknat ut att vi gör av med 9,7 melodier per dag. Det gör 38,8 melodier per vecka. Och 192 melodier under en period. Och eftersom vi har kört med 5 perioder så blir det 960 melodier. Och får vi fortsätta ett tag till så är vi uppe i 2000 och då kan vi börja på biografi också. Jaha, det så räknar man när man kan data. Du, Big Nesa spelar en vals som i dragspelskretsar här uppe kallas för nationalsången. Det är livet i finskogarna, säger Sixten Tillberg. Du tror att det är nationalsång, det är det nästan. Ja. Kanske du gamla, du fria har lite chans också. Alltså. Sen har vi fått ett brev från Trappen, Valdemar Bergstrand, som var här för ett år sedan. Va? Fantastiskt. Ja, 84 år gammal. Ja. Oj. Det var 1929. Jag och en norrman gick på bommen i Winnipeg, Kanada. Det kallas att gå på bommen där när man är arbetslös. Vi gick efter en gata, passerade förbi många frälsningssoldater som delade ut en mugg grönsakssoppa till de arbetslösa. Längre fram efter stråket såg vi en stor folksamling och hörde i bakgrunden en musik som vi tyckte känna igen. Vi gick fram och lyssnade. Då till vår häpnad såg vi på skylten att det var livet, från livet i finskogarna. Sen har den låten gått till mitt inre och nu önskar jag denna låt och ingen annan än Gnesta Kalles gäng och hans gäng kan tolka den. Säger Trappen. Det är väl inte riktigt sant det hela, men ni kan tolka det. Min man vet inte om att jag skriver. Han tycker det är larm. Men om jag fick en önskelåt skulle det i så fall vara Varför skola människor strida, skriver Britt Krantz i Norrköping. Du, vi tycker att du ska strunta i vad din man säger. Här får du precis din önskelåt. Varför skola människor strida? Varför ska vi gjuta? Övermod.
vad fint det. Det märkliga inträffat att fyra par har vi fått brev och kort om. Fyra par, fyra diamantbröllop just idag. 60 år har de varit gifta. Det är Anna och Gunnar Pettersson i Landskrona. Det är Dagmar och Gerda Stenlev i Boxholm. Det är Bojan och Folke Strand. Barnbarnsbarn Magnus och Fredrik Skoglund. Gratulerar. Och Olga och Erik Andersson i Hästveda. Det skriver Linnea, dottern Linnea i Motala. Men så du, Linnea, mamma Olga har skrivit själv. Hon litar nog inte på barnen riktigt. I år är det 63 år sedan jag träffade min make första gången. Vi hade sällskap i 3 år innan vi gifte oss. Så 20 november har vi varit gifta i 60 år. Det är diamantbröllop. Min make är så duktig och snäll. Så jag vill inte byta bort honom för allt smör i Småland. Han är född smålänning och jag är skåning. Vill ni vara så snälla och spela? Vi ska gå hand i hand genom livet, du och jag. Naturligtvis, Olga. Här kommer det. Stickan tränar redan för att spela på biograf, säger jag. Vega Krånglin i Backe har skickat ett ordspråk. Så vi gör till ett extra ordspråk. Jag tycker det är så fint och roligt det här. Det bästa jag vet är glädje. Man blir så glad av det. Är det fint? Rätt. Nu får du ta dina leksaker. Ja, jag tänkte det. Det där att ha barnasinnet kvar, det är ju också trevligt. Och jag tänkte mig att den sista kvällen ska vi ha lite gungelgungeln här, eller hur? Och här har vi då en gunghäst. Den är faktiskt i trä. Och så där såg de ut. Den här är faktiskt med viss ålder också. Någon gång från mitten av 1800-tal. Och sen faktiskt 100 år senare så har de i Säter en gunghästfabrik där Alga i Dalarna gjort en Nalta knepen, det ser nog mer ut som en anke än en gunghäst, tror jag. Men det är en originell sak som man tippar fram på golvet bland annat och kan få en väldigt trevlig skjuts. Men det här tycker jag också är ganska festligt. För gunghäst och gunghäst, det här ser ut som en riktig rajtan-tajtan motorcykel. Som är också med sån här gungelegung. Och det är av bambu bland annat och rotting. Någon gång från 1940-talet någonting. Och att barn har lekat och haft funnits barnvagnar och kärror, så ser ni här en väldigt fin som faktiskt är daterad 1814. En döhäftig sak. Och det är ju faktiskt så att jag har fått låna det här i Sundsvall. Både på Norra Berget och en trevlig affär som heter Svenska Saker Antik här i Sundsvall som har lånat ut bland annat. Ja, det är roligt att leka ibland. Ja, det tycker jag. Även om grejerna är lite för små för oss. Ja, det är det. Ja du, då ska vi ha en vacker visa igen, Drömmens skepp, som är skriven av vem? Bo Zetterlind och Staffan Percy. Ja just så, jag blandar också lätt ihop namnen, så jag får rätta dig säga det där. Vårt hav med hatten är silver, drömmande går mot land. Ett skepp med blommor kring rodret syns stäva mot himlens rand. Vi ser dess brusande sidor lysa som kaprifor, och på vårt trilling bär timjan som rodnar likt morgonsol. Vaknar och vänder sig om.
vimlar av sång, av sång. Vindarna vaknar och vänder sig om. Vågorna skimrar, skimrar av sång, av sång. På däcket ögontröst flödar, styrbord i ömsej klär, en skorsten virad med vildvinet under av skönhet är. Jasmin kring ankaret glimmar och raden med rosenkrans. Kring baken glittrar en mossa med bländande guldgrön glans. Vindarna Jaha, tack. Nu ska vi ta och puffa lite för oss själva här. Just det. För att vi ska ha, kommer tillbaka i december med ett program som heter Läslustan. Vi har haft det förut, men vi gör det så här i, när det är någon vecka kvar till jul. För att ge många tips om böcker som man kan köpa. Det blir ändå böcker till slut när man inte hittar vad man ska köpa annars. Det brukar bli så. Ja, det brukar bli så, ja. Och då har vi programmet Läslustan där vi lottar ut alla böcker som vi talar om. Och en liten enkel tävling. Så här ser adressen ut. Läslustan 85985. Den var det. 85985. Det är... Nej, det var det där. Det var väldigt vad ni bytte kameran mycket idag. Ja, det är ju tagit en ovanlig dag för att du var en och en halv minut kortare än du brukar vara. Jaså? Ja, men det märks att det är närmast jul nu. Ja, det är... Det här, om skicka till det här, det är precis samma nummer som vi har till det här kaféet. Så det är mycket rätt att komma ihåg. Men svara då på frågan, vem har skrivit en dikt som slutar, i juletid, som slutar endast tomten är vaken? Det känner ju alla igen den. Endast tomten är vaken. Men det är bättre om man vet hur den börjar, för då kan man också komma på vem som har skrivit den. Ja, just det. Skicka in det före den 10 december, så får ni vara med när vi lottar ut alla böcker. Och ni kan också om någon vecka gå i bokhandeln och skaffa färdigtryckta kort med adress och fylla in där. Ja. Dock får ni inte rätt lösning i fyll, det får ni göra själva. Yes. Jaha, så är det. Spännande. Nu ska det var trevligt att ha det här, men jag vågar inte ha det här länge för det blir så mycket rättelse när du är här. Ja. Du går här och lämnar plats för våra vänner från Norrköping. Ja, jag ska göra det. Så ska vi hälsa dem med en, ja, en östgötalåt. Jaha, vet ni vad det var? Örsköta Hambo. Ja, det var det. Det var fantastiskt att hylla på det här sättet. Det tackar vi för. Ja, tack. Ja. Ni tar alltså över på måndag.
och kör väldigt länge, 10 veckor. Mm. Dubbelt så länge som vi. Vår stafettlängd är 42 program. Vi gör 40 program plus 2 timmar på julafton faktiskt. Oj då. Ja. Då kan du, kanske du till och med kan svara på våran fråga, fast säg inte svaret här nu va? Nej, det kan man inte. Nej, det var för lite rätt. Ja. Mm. Tack för den passningen. Tack. vad tänker ni syssla med? Vi börjar väldigt romantiskt. Ni har ju talat här... Vilka och sticka och sånt, eller? Ja, nej, det kommer så småningom. Vi börjar nämligen på måndag med ett direktsänt bröllop i Café Norrköping. Mm. Sen får man väl se om det håller i 60 år, men vem vet, det kanske kommer till ditt program då om 60 år. Om 60 år, ja, ja. Med så många, vi ska kolla då. Med så många vittnen så ska det väl göra det, tycker jag. Mm. Annars så är det ju, sätter ju den här tiden, adventstid och juletid, sin prägel på vårt program. Åtminstone i den delen av programmet som är före jul då, de 4 veckorna. Mm. Vi ska ha julpatrull, det sa du inte, men det ska vi ha varje dag. Vad är det? Jaha, ja, det är helt enkelt ett team som är ute. Ja. Direkt sänder rapporter. Mm. Ja, sen är det ju julaftonsprogrammen då, som är 2 timmar. 1 timme på förmiddagen och 1 timme på eftermiddagen. Där det kommer att hända en hel del. Det gör det. Och så blir det mycket musik. Det blir reportage förstås. Vackra bilder från både när och fjärran. Jaha. Jag såg i Röster i radio att ni ska ha en förfärlig massa glass och sånt där. Ja, ja, vi måste ju komma upp i din matchvikt. Ja, ja. Somliga har gjort det för länge sedan. Tackar. Nu är han på med. Ja. Jo, det ska vi ha. Det ska handla om glassuppläggningar. Konsten att kreera små fina glass, ja, glasskonstverk skulle man kunna kalla det för. Det är konstigt. Det borde bara vara att skälpa upp ett och äta. Nej, titta på Café Norrköping så ska vi få se vilken konstig. Ska jag göra det vid tillfället? Ja. Du är välkommen som tittare. Tack så mycket. Ja, har ni något mer som att locka med? Ja, jag har gjort ett antal reportage från Teneriffa, vilket du hade ganska roligt åt när jag var... Jag tyckte oss emellan, vi är ju helt ensamma här, att det var ett ovanligt fräckt sätt att komma till Teneriffa på. Tyckte du det? Ja, Gunnar, du motiverar du det? Jo, jag har hittat... Jag vill gärna lära mig. Ja, det är bra det, för jag har hittat Norrköpings anknytningar, förstår du. Jaså, det har du? Ja, även om de är lite ibland perifera, men de finns där, jag lovar er. Vad sägs om kyrkklockor från Östra Eneby i Los Cristianos? Det är du, det har vi. Och en kyrkoherde från Norrköping, och vi har mycket annat. Du märker att jag är förstummad. Ja, det är bra. Jag önskar dig samma lycka, men du kan ta en annan ö. Ja. Tänk vi vilka, när vi satt på flygplanen så sa vi vilka, jag kommer inte att få en syl i vädret mellan er. Och så rätt hon fick. Ja. Nej, nej, hon fick så många sylar. Visst fick du? Ja, men Bengt, han brukar få så svårt att få en syl i vädret. Så det var väl honom. Ja. Ska du ta sista ordet från Norrköping? Så? Ja, då skulle jag vilja uppmana er tittare att skriva till Café Norrköping. Vår adress är, nu ser jag inte var det lyser, men det lyser där borta. Ja, det lyser. Vår jag hittar inte heller kameran idag. Café Norrköping. 60800 i Norrköping. Hör gärna av er redan nu, för då har vi ju breven till på måndag när vi sätter igång. Välkomna till Café Norrköping. Vad ska de skriva om? Glass? Ja, om de vill det, skriva om tips kanske eller synpunkter på vad vi skulle kunna ta upp i vårat 10 veckor långa. Välkomna. På måndag alltså. Sen, var inte oroliga, vi kommer efter dem sen. Vi är tillbaka sen. Det finns, i det här läget så finns det bara en låt att spela.
viskar runt till lyckan som vi dröm finns här på jord i dessa ord. Vi ses igen. Ja, vi ses igen i vecka 9, noga räknat. Vecka 9 som vi säger på vårt ruskiga språk. Då så, tack så mycket och lycka till. Tack. Ordspråket är det som vi brukar välja när vi slutar våra serier härifrån. Och det tillägnar vi med en särskild värme i Café Norrköping. Det är mycket fint. Din stund på jorden är så kort. Spill den då ej på TV bort.